Hallå, hallå! Det är Knus här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani! Med ett nytt fräscht intro, vad tycker ni om det va? Fan vad fancy tänker ni om det, och ja, då får ni väl gilla videon då tänker jag, visa att det var ett fancy intro. Nej men fan. Det är så jävla patetiskt att be om gillar så tidigt in i videon. Ni har ju ingen aning om ni kommer gilla den här videon eller inte ännu liksom. Men ja, jag har lite hål att snacka om idag. Det är temat. Så just nu är vi X-Mines då va? Som är liksom mitt och Andreas stora hål. Som jag för ett tag sedan gjorde Kevins utmaning i och grävde sten i 20 timmar. Nästan i sträck med en liten sovpaus emellan där. Men det här är ju inte det enda hålet på Lekani längre va? Utan det finns ju också det här hålet som Simon, Axel och Erik byggt på mest. Jag tror att även typ Player 16 har varit här och grävt lite och sådär. Men ja, det var ju här vi lämnade i förra avsnittet när vi byggde deras sorterare. Men kolla hur mycket längre de har kommit sedan dess. Nu är de hela vägen ner i Deep Slate här. Och nästan nere på nästa niondel om man ska säga så. Den ser dock lite större ut än den. Det är inte uppenbart riktigt vilken geometri det är som pågår här. Men man kan nog liksom abstrahera det till niondelar i alla fall. Så i en 3x3 grid som ett crafting table. Men ja, nej, det är fortfarande inte större än X-Mine som är lite deras mål med det här utgrävningen. Hur mycket har de här? Inte så mycket. Jag antar att de har tagit bort en hel del som de inte längre eller som de har fraktat härifrån liksom. Mycket koppar alltså. Väldigt lite guld. Axel ska äntligen bygga ett hus efter 15 000 minuter. Vad är teknoklättring? Kolla på videon så får ni se för fan. Ta en sväng förbi och kolla. Ja, men vi får kika på hans nya hus då helt enkelt. Undrar vilken portal som ligger närmast här. Det borde vara Bad Kliffendorf. Oh wow, är det här? Damn, det där ser ut att bli ett riktigt episkt hus. Kan vi få lite dagsljus här kanske? Aj, fan, här var ju en hål. Blåa tak, säger de. Ja. Jag tycker att det där ser så nice ut. Alltså, tänk att man ute och går i skogen och man liksom kommer till ett sånt här hus. Då vet man liksom att man kommer bli knullad av en häxa. Det liksom finns ingen utväg. Sicken grej. What the fuck? Ah, jag kan inte använda den. Ah, wait, det är en sån här som jag åker med va? Ah, de har vatten här. Nice. Nej, nästan. Men vad, wow. Smart jävla vatten. Och med Elytra är det där faktiskt ganska coolt. Man bara launchar med tridenten.
Jag antar att han kommer ha liksom så här takfönster. Undrar om det där har det. Ja, men exakt. Man kanske ser lite takfönster där. Och så gaven här ser ju ganska tom ut just nu. Men om man lägger till en typ balkong eller ett fönster så kommer det bli ett riktigt coolt vikinga longhouse. Varför säger jag det på engelska? Heter det långhus på svenska? Det är en ganska mysig liten ort de har här. Nice. Ja. Där är ett hus jag inte har sett. Men inte så klart heller. Oj! Små axolotlar. Vad tycker du om min armor trim? Sick. Men vilken är det? Silence? What the fuck? 1% att hitta i en ancient city. Oh my god, det här är... Okej. Okay. Okej, så det är den blåa delen här som är själva armor, ja. Just det. Jag fick för mig att det blåa var netheriten och att det gråa var typ iron. Det där, är det... Ja, det är bara hans skin. Jag tror det var någon sjuk jävla armor trim med den där. Ja, nej men just det. Det var inte bara kolla på fina hus som vi tänkte göra idag, utan det var ju hål som var temat, va? Och det är ju faktiskt så att deras hål och X-Mines är inte de enda hålen som har stått på agendan senaste tiden på Lekani. Om ni kollat på mina streams så har ni såklart god uppfattning om vad jag syftar. What the fuck? Vad fan hände här? Här håller de på att göra någonting som jag inte har sett alls. Den var inte lika episk som jag trodde den skulle vara när den laddade in. Men vad händer här? Kaktusfarm? What the fuck? Den kommer ju vara hur jävla stor som helst. Alla de här grabbarna är fan galna alltså. Men onwards. Jag vill ha ett hål. Här någonstans borde det vara. Ja, yeah, I know that portal. Så, här är mitt senaste projekt. Och just nu så ser det ut som att jag inte har gjort klart det, men jag har gjort klart det. Så där, boom! Eller gjort klart det, jag har knappt börjat med. Men utgrävningen är klar i alla fall. Ett helt jävla runt hål. Mitt i öknen här. Och är man en erfaren Minecraft-spelare så vet man varför hålet är runt. Och då förstår man också vad detta är för projekt, va? Men för er som inte vet så är det så att monster behöver spåna på ett block. De kan inte spåna mitt i luften såklart. Och inte heller på typ glas och half-slabs och andra så här halvblock liksom. Utan de behöver spåna på ett solid block och... De behöver vara inom 128 meter eller block från en spelare. Så om man kan se till att det inte finns några block inom 128 block från en spelare. Så kan man plötsligt bestämma exakt. Alltså om man bara sätter så här typ tre block. Eller ett block, vi kan ta det som exempel då. Om man sätter ett block inom området till en spelare. Och sen tar man bort alla andra block. Så vet man att när det blir mörkt så kommer ett monster spåna på det blocket. Och om man har ett antal block så kan man göra en mobfarm av det. Så det är det här ska bli. Det ska bli en mobfarm. Och anledningen till att den är byggd i öknen. Det är för att nästan alla zombies som spånar i öknen blir husks. Och de är lite högre än två block.
Så de kan inte spåna om man bygger så här två block höga spånceller. Det är lite som Enderman, va? Man ser aldrig Enderman i vanliga mobfarmar, för de kan inte spåna i så litet utrymme. Vilket betyder att mängden rotten flesh man får av den här farmen är väldigt liten, och då får man istället mer gunpowder och string, kanske ben, andra så här typ värdefulla saker som man faktiskt vill ha. Framförallt gunpowder liksom. Men ja, så just nu finns ju ingen mobfarm här, utan först kommer vi behöva bygga en mobfarm i mitten av den här, och sen finns det typ någonstans där uppe får man stå, så man är i absoluta mitten av den här cirkeln eller klotet, om du tänker att det går upp så här 128 block över marken där då. Aj. Men att göra en mobfarm är ju en grej, va? Och de ser ofta riktigt fula ut, som vi vet. Så jag tänkte att här ska jag göra en snygg mobfarm och bygga in mobfarmen i ett gigantiskt ökentempel. Det kommer göra att mobfarmen är mindre effektiv, för det kommer vara massa block som är över mobfarmen, och det drar ner spåningalgoritmens effektivitet, om man säger så. Men om ni kollar på den här bilden som jag bad ChatGPT generera. Jag typ sa, ge mig ett ökentempel i Minecraft som är som en som blandningen mellan ett torn och en pyramid. Den gav mig det här. Och jag bara kände, jag måste bygga det där. Så det är vad jag tänker göra i det här stora hålet. Det är ett av de största projekt jag antagit i Minecraft. Men jag tror det kan bli riktigt epic om man tänker sig att det står klart någon gång framöver. Men det kommer ju ta lång tid, och det kommer säkert vara många streams och sånt för det. Och flertalet avsnitt. Men ja, det är egentligen allting som jag ville informera er om under den här videon. Att det kommer bli ett riktigt fet slott här om jag bara inte typ ger upp, för det är ett ganska rejält projekt. Men ja, hoppas att ni gillar det nya introt, hoppas att ni gillar det hela videon. Och nu så kan jag faktiskt säga, om ni tyckte att den här videon var kul, så glöm inte att gilla. Och om du tyckte att den var tråkig, så glöm inte att ogilla. För då blir jag medveten om vilken typ av video ni inte gillar, så att jag kan göra bättre videor i framtiden. Så tack för att ni ogillar. Tack för att ni gillar. Och prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag göra. Hej då!